Det finns bara två hammare i idrottsvärlden. Ingmar Johanssons knockoutvapen och Kjell Johanssons enorma forehand. Han slog hårdare än någon annan och fick smeknamnet Hammaren. Men hur gick det till när Kjell Johansson hittade på sitt hammarslag? Redaktör Erik Bergsten tog upp frågan i det populära programmet Spela pingis. Det kom till i Budapest. Plötsligt så slog jag till bollen hårt en gång. Och slaget blev hårdare än jag brukade slå. Hassan hann knappt reagera på bollen. Så han började undra hur jag gjorde för att få sån hårdhet i slaget. Det som gör att slaget blir så snabbt och hårt är precis när jag träffar bollen. Så lägger jag med handleden i slaget. Hasse försvarar sig. Kjell Johansson och Hasse Alsér, två av svensk bordtennis största genom tiderna. Hammaren, han har vunnit allt utom ett VM-guld i singel. De blev stjärnor i en tid då TV:s genomslagskraft var enorm. Och då TV-sportens pingisreporter hette Bengt Grive. Året är 1965. Kjell, du är väl rädd om armen? Ja då, jag tar det lite lugnt. Kan du slå forehand? Ja, det går det också. Hur går det i landskampen på tisdag? Ja, inte har vi mycket chanser tror jag inte, men någon match ska vi kunna vinna. Här bevakar Grive en tillställning med den japanska ambassadören och superstjärnan Ogimura. Och de spelar mot 12-faldiga världsmästaren Ichiro Ogimura och Svenska bordtennisförbundets ordförande Åke Eld. Hur mycket står det? Det är 6-7 nu. Är Ogimura en värdig partner? Det tycker jag. Han är inte alls så dålig. Bengt Grive själv svensk mästare i pingis. Han kan lira, vilket han visat många gånger i svensk tv. Här med Kjell Johansson. Så titta på bollen hela tiden. Hela tiden. Fixera bollen. Och sen bara klippa till. Det är lite jobbigt. Thank you.